Man skulle kunna säga att det är en poetisk saga som utspelar sig mellan två krig under obestämd tid. Den heter Midvinter och är skriven av en engelsk dramatiker. Mm. En pjäs således. Sidney Harris, och den hade en urpremiär på Royal Shakespeare Company i höstas i London. Men nu på lördag, ja, då är det svensk premiär på Elverket. Och vi har huvudrollsinnehavarna här. Välkomna hit. Tack. Vi har Jonas Malmsjö som har med sig pappa också, Jan Malmsjö. Eller tvärtom. Nej. Och Kristina Törnqvist som spelar i pjäsen. Satte dig mellan far och son. Mellan två bröder betyder tur, men hur känns det att spela med far och son? Det är jätteroligt. Ja, det märks när vi inte repeterar. Då har vi roligt och skojar och sådär. Mm. Men när vi jobbar så märks det inte. Det tycker jag inte. Det är inte så att Jan, säger du till Jonas där? Vänta, det var inte bra. Skärp dig nu. Och... Jo, igår sa jag det. Gjorde du det? Ja. Ja. Kan du berätta? Vad hade hänt då? Blev det ju ett liv också. Vad hade hänt? Nej. Ja, han kom helt enkelt av sig. Ja, kom av. Okay. Så att det blev en massa gester och sånt där som inte hörde till. Så jag bara, vad är det här för någonting? Du tappade tråden. Jag tappade tråden och skulle fylla ut lite. Det är aldrig en bra idé. Du fick pappa på dig direkt. Direkt. Men ni har ju spelat tillsammans tidigare. Ja, det har vi. Och det gick ju bra, gengångarna. Det går... hellre tar jag fram då Spöksonaten. Mm. Där vi hade hela första akten tillsammans. Mm. Mm. Och då frågar folk alltid, hur känns det att spela med sin son? Mm. Min son. Det är inte min son, det är en jävla bra arbetskamrat helt enkelt. Mm. Om vi ska ta den här pjäsen lite, Jonas. Ja. Vad handlar den om? Ja, poetisk saga. Ja, det är en poetisk saga. Det var väl väldigt fint. Har ni kommit på det? Nej, det tror vi har tagit från pressmeddelandet. Ja, men det är vad står det med? Ja, nej, men det står en obestämd tid mellan två krig. Nu läser vi innan till här. Nej, men krig, visst. Vad handlar det om? Ja, men det är ju sagt. Det är ju sagt. Det är ju sagt. Men det verkar väldigt svårt. Vi ska gå på Elverket. Elverket! Det är hörnet av Linnégatan och Styrmansgatan. I Stockholm. Ja, i Stockholm. Mm. Ja. Får jag svara på frågan? Nu får du. Ett försök, vad handlar det om? Ja, precis. Det handlar om... vad man kan säga, människans förmåga att bygga upp ett tack. Liv. Jag får inte svara på frågan. Ja, det är lika bra att du tar det här. Får du säga någonting i pjäsen? Ja, i pjäsen. Det kanske är därför de är lite förbannade. Jag har mest text. För enkelhetens skull så tittar vi nu på ett klipp. Ja, det kan vi göra. Mm. Ur pjäsen Midvinter. Kom här. Återkom. Känner honom när du på flera kilometer. Halva stan kommer att följa efter. Den är min. Ja, vi vet. Jag hittar den. Jag släpar den halvvägs över fältet. Jag riskerade mitt liv för den. Ja, Kristina, vad säger du? Det framstår som ett ganska tungt ämne. Ja, fast du skrattar nu. Tyckte det var jobbigt, eller? Jag tycker att det är jobbigt. Att se sig själv fruktansvärt, och just när vi repeterar och det är inte klart än. Och så där. Vad gör hästen där? Kan du berätta det? Ja, det här handlar ju om när människor efter ett krig. Mm. Det här är precis bara början på pjäsen, när kriget tar slut. Och sen hur de försöker bygga upp ett liv tillsammans efter det. Både ett hus och en identitet, så att säga. Det handlar om att överleva en hel del, Jan. Människans överlevnad. Det är ju det du gör, därför att det är pågående krig och det är bara soldaterna som får mat. Och det är så du börjar. Men det finns alltid en levnadskraft hos alla. Så att... Och sen byter vi erfarenheter med varandra. Och så är det då en identitetskris mitt i alltihop. Så den är en spännande pjäs också. Mm. Och man får nog säga att eftersom Tjechov kallar sina dramer för komedier, så kan man nog säga att det här är också
en form av komedi. Därför att det slutar ju relativt lyckligt. Mm. Och det är ju också ganska kul tycker jag. Det är en modern pjäs. Men när jag läste den så tänkte jag på både Brecht och Beckett och så. Mm. Så att det finns någonting, någon slags navelsträng bakåt till gamla pjäser. Hon är väldigt ung också. Född 73 läste jag som har skrivit. Ja, märker man det på något sätt tycker du Jonas i texterna? Eller? Kunde det vara som Kristina säger? Kan det lika gärna vara Beck? Eller? Nej, inte lika gärna, men man associerar. Ja, man associerar. Nej, men det är en mogen text. Alltså. Den är, jag vet inte om jag hade reflekterat över att det var en ung människa eller en kvinna som hade skrivit det överhuvudtaget. Mm. Men, vi fick se en bild, ett fotografi av som Stefan Larsson, regissören, visade oss. Vid ett tillfälle från Afghanistan. Ett sånt här hopplöst sönderbombat landskap. Och mitt i detta, alltså ruiner på öken, och mitt i detta står en ensam trashank med 10 röda ballonger. Det är alltså den första businessmannen som tar sig ut, alltså sista bomben har fallit, och kryper han fram och blåser upp sina ballonger. Där handlar pjäsen om, va? Mm. Hur vi går vidare, hur mänskligheten går vidare, och att det är krig, reflekterade jag över igår. Nej, men att det är dramaturgiskt intressant också där, för att vad är ett krig av alla dessa yberkatastrofer som finns och som vi har sett, och det här året som inleddes ju också med väldigt omstörtande saker. Ja, men att det går vidare, men tsunamin under repressionen. Men att människor, absolut, men att människor går vidare. Varför är det krig här? Kanske för att kriget också både är orsakat och utfört av människor, och sen så ska det då återuppbyggnaden också. Mm. Det är en intressant grej med hur människan fungerar. Jan, hur har ni resonerat kring tsunamin? Hur har den kommit in i de här diskussionerna? Nej, det var människans sätt att överleva. Jag menar, dagen efter tsunamin så började de bygga upp. De letade döda, men de började med en gång att bygga upp ett nytt igen. Liv. Ett nytt... nytt restaurera allting. Så det finns med språket i den här pjäsen. Det är alldeles speciellt. Det är där poesin ligger. Mm. Det är ibland, tänker jag på Thomas Tranströmer, i knappheten i uttrycket. Mm. Men ett hopp i alla fall. Hoppet kan man uppleva. På Elverket den 5 mars, som Jan sa tidigare. Det är alltså Cindy Harris pjäs och den heter Midvinter. Det får ni inte missa då med den här trion som vi har här. Då tackar vi Kristina, Jan och Jonas. Tack så jättemycket. Lycka till. Tack. Nej, får man inte säga. Nej, man får inte säga det. Förlåt. Just. Gjorde jag bort. Jag bara, får man säga det? Tentor och pjäser, får man inte säga det. Ha det så bra på lördag, säger vi då. Ja.